Svenska folkskolans vänner grundas år 1882. Föreningens huvudsakliga uppgift är att främja de mindre bemedlade finlandssvenskarnas utbildning. Siihen aikaan nimittäin ei ollut niin, että kaikki lapset kävivät koulua, vaan lainsäädäntö ei siis tarjonnut kaikille lapsille tasapuolisesti kansakouluopetusta, ja tätä yritettiin sitten kehittää. Bildningsarbetet främjas genom föreläsningsturnéer som studenter anställda av den för detta ändamål grundade föreningen håller främst i Kustfinland. Det sades att det är lämpligt att komma på söndags eftermiddagarna. För annars var de upptagna på sommaren, det var höbärgning och det var det ena och det andra. Men kom man en söndag eftermiddag, då hade man möjlighet att kunna samla folk och diskutera med dem och undervisa dem. Landsbygdsbefolkningen betvivlar ibland dock projektets nytta. Man är rädd för att skolan kan fjärma barnen från fysiskt arbete. Men bildningsprojekten får också uppmuntran. Och både donationssummorna och medlemsantalet växer. Svenska folkskolans vänner, föreningens medlemmar och donatorer delar en tro på skolning och bildning. SFV-kalendern har utkommit sedan år 1886. Kun näitä vanhoja kalentereita katsoo, niin kyllä niillä on ollut aivan valtavan suuri sivistyksellinen merkitys, koska niitä lukiessaan pystyy todellakin oppimaan ja hahmottamaan maailmaa erinomaisesti. Ja sitä kirjoittivat ihan maamme parhaimmat asiantuntijat. Sångtraditionen blir en viktig, förenande del av den finlandssvenska kulturen. Svenska folkskolans vänner främjar kulturen genom att anordna för storfurstendömet enorma sångfester i Kaisaniemi. Och det var många sen som berättade om hur märkvärdigt det var när där fanns då bönder från Pärn och godsägare från Pärn och alla stod i samma kör och sjöng samma sånger. Att det kändes, det var en oerhörd upplevelse. Det var någonting nytt, det där att man kunde hitta någonting gemensamt i sången och kulturen. Enligt folkskoleförordningen får landet en sexårig folkskola även om någon läroplikt ännu inte finns. Maaseudulla, saaristossa, oli kuitenkin edelleen paljon lapsia, jotka ei ollenkaan saaneet sitten edes tätä kansakouluopetusta. SFV får bidragsansökningar från den svenskspråkiga yttre skärgården, där det är svårt att i extrema väderförhållanden röra sig mellan fastlandet och skären. SFV-klisper organiserar klädinsamlingar, så man delar ut alltså kläder åt mindre bemedlade skolelever och sånt. Och jag har träffat människor som har sagt att när de var små barn, så det enda par skor de fick var sådana som skolan via SFV delade ut åt dem. Om man sen liksom ser på det att folk kan komma ihåg det här efter decennier, så tyder det ju på något att det var en väldigt viktig grej. Intygas härmed på begäran att från Porkala området evakuerade fiskaren Walter Erikssons barn, Helge, Holger och Gretel, besöka Harparskog folkskola i Tenala. Barnen har lång och besvärlig skolväg och torde vara i behov av skolbidrag. Harparskog den 7 april 1948. Det var nog välbehövligt bidrag. Dels vad gäller kläder
Och så ställde nog far upp allt emellanåt med motorbåt också för skoltransporter. Även om krigen tärt hårt på Finland kommer donationerna i en stadig takt på 50- och 60-talen. Det kan komma mycket personliga donatorer till föreningens kontor i centrala Helsingfors. Och det var Ellen och Olga Sandholm. Och det, hon var en mycket söt och rar människa. Och hon var först alldeles tyst och så öppnade hon sin väska och där var alldeles fullt av lila färgade sedlar, 1000-markssedlar. Och så sa hon att hon skulle vilja överlämna det här till SFV. Jag hade aldrig sett så mycket pengar. Så bara, jag satt och räknade. Det var en grundplåt. Sen kom det till senare. Och när en dag när hon var själv borta så då kom det också en lägenhet. I 2000-talets början förverkligades Kristoffer Grönholms dröm om ett svenskspråkigt kulturcentrum i centrala Helsingfors. Hans vision var att skapa ett stort svenskt rum mitt i centrum av Helsingfors. Den synligaste delen av arbetet i G-Aderton-huset i hörnet av Boulevarden och Georgsgatan har de senaste åren varit Yle 5:s program Min morgon. Klockan är ungefär 7:10 i den här maskulina sändningen. Här vi sitter vi fyra karrar så ska vi främst tala idag om kött. Have you ever felt that you could walk 10 feet off the ground? Som minoritetsspråksrepresentant i den finländska stiftelsevärlden vill SFV vara med i de tvåspråkiga finländarnas vardag genom att stödja kultur och utbildning. Föreningen delar årligen ut 2 litteraturpriser. Arvid Mörne-priset för ungdomar och Solveig von Schultz-priset för över 30-åringar. År 2014 gick Solveig von Schultz-priset till Sebastian Johans från Åland. I en föränderlig värld måste även denna stiftelse tänka på hur de begränsade resurserna kan användas bäst. Man fortsätter dela ut tusentals mindre bidrag, men samtidigt är det viktigt att satsa på större projekt. Och då liksom borde man tänka på det här, att var liksom har vi den bästa effekten om vi går in och gör någonting konkret, till exempel stöda en professor i pedagogik eller någon special fråga inom pedagogiken. För att det kommer ju att ha effekt som påverkar liksom kommande lärargenerationer och genom det påverkar det kommande studerande och liksom elevgenerationer. Liksom att en insats här med relativt små medel trots allt ger liksom en sån här utvidgad effekt som kan liksom skönjas kanske i bästa fall ännu efter decennier. 2010-talets bildningsarbete är helt annorlunda än på 1800-talet. I det moderna samhället behövs kunskaper folkskolan inte lärde ut. Idag stöder SFV bland annat IT-kurser för seniorer. Nu blir självständigare och där tror jag faktiskt att man inte tänker heller tillräckligt mycket på hur utanför en åldring idag är som inte klarar av IT. Det som SFV gjorde i början med starten var ju att grunda folkskolor för att den vanliga människan skulle ges möjligheter till bildning. Men i dagens läge så ser världen helt ut på ett annorlunda sätt. Vi har kommun och stat som har ett ansvar för att upprätthålla skolor. Och då har vi valt andra kanaler för att stödja den här typen av verksamhet. Så att vi stödjer skolor andra vägar för att kunna höja på nivån och kvaliteten i skolorna. Rapartisten Jesse P
lär ut rap på svenska lektioner. Och så tränar ni ungefär 3 minuter. Och sen kommer ni hit och så rappar ni den här texten. Jag gillar att sova länge och jag träffar mina vänner. I skolan åt jag ärtsoppa som innehåller en blöt lampa. En ambulans tog mig till sjukhuset. Chauffören rökte en tjock cigarett. Hela landet är full av plommor. På hösten har jag tofflor. Som jag gillar på kvällen tar vi snygga bilar till natten svinner vi. Till natten svinner vi. Sedan år 2011 har SFV delat ut ett så kallat brobyggarpris till en finskspråkig person som ökat förståelsen för den finlandssvenska kulturen i Finland. Miksi minä, täysin suomenkielinen poika Somerolta, kannatan ruotsin kieltä? Sen vuoksi, että se on meille sellainen apuväline, joka tarjoaa meille yhteyden pohjoismaiseen identiteettiin. Ja sen vuoksi, jotta me pystyisimme sisäistetysti olemaan yhtä pohjoismaalaisten kanssa, haluaisin, että edes 25% suomalaisista osaisi puhua ruotsia.